riktigt ligger i dina händer. Coronavirusets smittämnen fastnar lätt på händer. Tvätta händerna ofta med tvål och varmt vatten i minst 20 sekunder. Tillsammans skyddar vi varandra. Välkomna till önskestunden del 10 och vi har gitarrspecial med den fantastiska Johan Sjöström. Åh, tack ska jag ha. Ja, välkommen hit. Ja, det var spännande. Vad kul. Ja. Vi inledde ju här med en rätt så känd låt som spelades in av The Ventures. Den har spelats in av väldigt många. Jajamän, det var ju en känd sån instrumental låt från 60-talet. Jajamän. Ja. Men Ventures hade ju första king på den. Ja, precis. Och det är precis det det kommer att handla om här. Det kommer att bli gitarrmusik och de flesta låtarna är hämtade från 60-talet. En del från kanske dansbanorna, man kommer att känna igen en del låtar. En del lite filmmusik och lite annat smått och gott. Vi ska alldeles strax fortsätta med en utav de allra mest berömda instrumentala låtarna från Shadows. Thank you.
Fantastisk Apache var det från vilket år? 1963? Nej, 61 till 61. Och med. Jajamän. De var ju lite tidiga, de här killarna. Ja, de var ju det. Och de var ju rockstjärnor på den tiden. Ja, precis. Detta var ju innan Beatles slog igenom 63. Så detta, de var ju liksom mellan Elvis och Beatles, kan man väl säga. Just det. Då var de stjärnor och då var det häftig musik på den tiden. Och de var ju från England, Shadows då. Shadows, ja, precis. Ja. Vi hade ju ett band i Sverige. Ja, just det. Det var ju med Bosse Winberg i spetsen. Han gjorde ju... Spottniks hette orkestern. Och han dog ju bara för något år sedan, tror jag. Eller 2018, tror jag, Bosse Winberg. Ja, jag tror till och med det var faktiskt i år han dog. Ja. Så sent som i år. Precis. Han dog väldigt precis i år. Ja. Fel om mig. Det så det är en liten hyllning kan man säga till Bosse Winberg och Spottniks. Och detta är fortfarande en av de mest sålda skivorna utav svenska skivor i världen. Så är det faktiskt Spottniks. De var ju första bandet som slog igenom internationellt på 60-talet. Här kommer Last Date, och den har vi också fått önska då utav Kajsa och Ingvar. Så här kommer Last Date. Thank you.
Last Data så, som vi hade fått önskad hit till önskestunden. Johan, när vi började prata om detta, ja, då ringde du till mig och sa, jag kommer ihåg vad du sa. Ja, men jag sa, vi har ju samma bakgrund, Micke och jag. Vi har ju spelat i dansorkester, ja, på heltid. Ja. Jag på 90-talet och du lite senare. Ja, precis. Och då ingick det ju att man skulle leverera 3-4 timmar musik varje kväll. Och ja, de som sjunger blir ju lite trötta i rösten ibland. Och då var det ju läge att spela något instrumentalt. Och då fick jag göra det ibland. Och Micke har ju fått spela lite också. Så att, ja. Men jag fick ta det stora lasset här i denna... Ja, idag är det du som är, ja, stjärnan här. Ja, idag får jag göra det. Ja, absolut. Ja. Och många av de här låtarna som sagt känner ni säkert igen från dansbanorna om ni har varit utspelat. Nästa låt, den kanske inte har spelats så mycket på dans, men den har spelats in av många artister. Och jag själv spelade denna för första gången i höstas när vi gjorde en Johnny Cash-show. Johnny Cash är en av de här låtarna som, eller en av artisterna som har spelat in nästa låt. Och det är massor med artister har spelat in den. Spotniks också faktiskt. Johnny Cash-gitarren ska fram. Och låten vi ska spela, den heter Ghost Riders in the Sky. Ghost Riders in the Sky. Den finns faktiskt med i filmen Blues Brothers, film nummer 2. Lite kuriosa där. Vi ska fortsätta med en Shadows-låt. Och den här 1962 så låg denna på Englands singellista i 8 veckor. Det var alltså den mest populära låten, tror jag, hela 1962 i England. Amen. Och vilken låt är det vi pratar om? Nu ska vi läsa innantill här. Wonderful Land, va? Ja. Den kommer alldeles strax.
Wonderful Land, etta på Englands listan i 8 veckor 1962. Kan stämma det, ja. Vi ska fortsätta med ytterligare en Shadows-låt. Och den låg faktiskt också etta på engelska singellistan. Ja, samma år faktiskt. Ja, du förstår. De var väldigt produktiva där, The Shadows. Denna låten heter Dance On. Fantastiskt. Vi har ju, hoppas ni gillar vår lilla backdrop här med alla våra gitarrer. Vi tog med, Johan och jag tog med nästan alla vi ägde. Du fick inte vara med för du hade behövt en scen till. Är det gitarrspecial så är det. Från ett gitarrband till ett annat. Vi ska gå över till USA. Och där fanns ju ett gitarrband som heter The Ventures. Just det. Som vi inledde ju med en Ventures-låt. Jajamän. Och jag hade lite fel där. Noki, han som spelar lead-gitarr, han dog 2018. Ja, ah, det var han? Ja, ja, ja. De är döda de flesta. Ja. Hank Marvin, han lever fortfarande, tror jag. Ja, just det. Det stämmer. Denna låten vi ska spela, den heter Walk Don't Run. Det är nästan lite punk-känsla på denna. Skulle man kunna säga. Lite hårdare och lite farligare än Shadows. De var ju lite tuffare på andra sidan än Atlanten där. Ja. Detta är ju lite surf, och det var lite, surf, ja, lite gränsen där. Surfkillar. Här kommer Walk Don't Run. We'll be right back.
Det syntes där att du tog fram din lite farligare look. Ja, visst, man blir lite vildare när man hör de här låtarna. Ja. Det är så. Ja, lite så. Den vilda Johan Sjöström, som är väldigt glada. Ja. Vi är ju som vanligt inne på Musik i Blekinge och sänder ifrån Blekingesalen som vi nu har byggt om då till den här lilla tv-studion där vi har faktiskt livesänt över 60 olika konserter. Så gå in på Musik i Blekinges YouTube-kanal och leta efter fler konserter som ni gillar. Det finns allt möjligt, folkmusik och rock och jazz och till och med country har jag hört. Vi ska ta och fortsätta med nästa låt som heter Man of Mystery. Och den är ju hämtad ifrån en film. Ja, inte från en film egentligen, utan från en hel filmserie. TV-serie tror jag från England någon gång på 60-talet. Ja, och man hör ju nästan det att det är lite deckarinspirerat här. Därav titeln Man of Mystery. Så det förslår. Ja, fy fasen, vilken deckare det blev. Ja, ruggigt. Jajamän. Vi ska lugna ner lite grann och ta en Shadows-låt som heter Foot Tapper. Jag trodde först den hette Foot Trapper. Rävsax, tänkte jag. Men Foot Tapper, det är lite vad du håller på med nu i ditt pedalbord här. Ja. Här kommer den. Etta på engelska singellistan, för övrigt. We'll be right back.
Vi måste ju även presentera vår fantastiska trummis Kristoffer Johansson. Så fantastiskt trevligt. Han liksom Niklas Höglind som spelar bas, va? Otroligt kul är detta. Och det är ju så att bägge ni tillsammans med mig jobbar ju här på Musik i Blekinge. Och ja, vi ska väl fortsätta med en låt till, va? Precis, och nu blir det farligt igen här. Vi ska gå till, en del kallar ju detta för surfrockens liksom, första låt. Den är ju äldre än så, den här som vi ska spela. Ja, just det. Alltså originalet är ju från 1500-talet. Och vad heter den? Missirlo. Just det. Det är något arabiskt, något gammalt. Jag slår faktiskt upp det där. Det betyder, Missirlo betyder egyptisk flicka. Aha. Du ser. Ja. Så det är en gammal låt och han som gjorde den känd 1962. Stämmer var det? Ja. Dick Dale. Och han har ju också gått ur tiden. Det var inte så länge sedan han gick trillade av också. Alltså, ja, så de är borta. Detta är ju surfkungarnas kung, Dick Dale. Han var farligast av dem alla på 60-talet med sin gitarr. Ja, det var ett gympass det. Ja, det var svettigt var det. Mr. Lou, alltså hämtad från väldigt långt tillbaka i tiden och den gjordes ju berömd 1962. Den här var ju faktiskt med i öppningsscenen till filmen Pulp Fiction av Quentin Tarantino. Just det, han gillar lite sådana där... Han gillar lite sådana... Mexiko, lite ja. Udda. Så. Precis. Vi har kommit fram till sista låten för idag. Och vi vill tacka alla som har tittat. Vi vill ju också tacka Svenne på Nordic Frames som ser till att vi syns, sköter kamerorna. Johan Friberg, han fixar all fantastisk scenbelysning här. Och Oliver Andersson i Holken, han sköter ljudet. Och sändningen görs ju
tillgänglig genom Region Blekinge som gör det möjligt att vi gör detta. Det är ju så här att jag har ju också spelat i dansband, precis som du sa. Jag var med i ett band som heter Donnes och turnerade i 6 år. Mm. Och jag hade en låt som jag fick spela, eller jag fick spela alla låtar såklart, men där jag kunde ta ut svängarna lite grann. Och den har vi också fått önskad nu då. Och den heter Guitar Boogie. Och nu ska Micke ta ut svängarna. Nu ska vi se. Jag ska börja med att byta gitarr. Då kan väl jag berätta då, den här är ju egentligen skriven någon gång på 30-talet. Vad heter han? Arthur Smith. Arthur Smith. Guitar Boogie. Då var det akustisk gitarr på den tiden. Men sen har det ju spelats i ja, alla möjliga versioner. Och nu blir det Mickes version här. Tillsammans en bit ifrån. Tänk på att undvika fester och andra större sociala sammanhang. Och res bara om det är nödvändigt. Hitta nya sätt att umgås. Tillsammans skyddar vi varandra.